Hej och välkomna till MMA-svepet här på MMA-nytt. En returmatch mellan den nuvarande tungviktsmästaren Daniel Cormier och den forne tungviktsmästaren Stipe Miocic är nu klar. Enligt uppgifter från bland annat ESPN kommer returmatchen att ske den 17 augusti på en ännu obestämd gala och plats. Tungviktarna möttes först på UFC 226 förra året då Miocic var mästare, men Cormier vann titeln via knockout i den första ronden. I samband med detta beskedet har UFC:s vd Dana White berättat att den forne tungviktsmästaren och WWE-stjärnan Brock Lesnar gått i pension. Lesnar var inplanerad att möta Cormier i hans första titelförsvar i tungvikt, en chans som nu gått till Miocic efter att Lesnar valt att lämna MMA. Den svenska mellanviktaren Jack Hermansson har nu intagit femte plats i UFC:s mellanviktsrankning. Detta är till följd av helgens bragdseger över topprankade Ronaldo Jacare Souza. Hermansson, som nyligen utmanade Joel Romero till match på UFC Köpenhamn, har också öppnat upp för att möta både Ultimate Fighter-vinnaren Kelvin Gastelum och den forne UFC-mästaren Chris Weidman. Och slutligen kan vi meddela att den italienske lättviktaren Luigi Vendramini tvingats dra sig ur det planerade mötet med tysken Nick Hein på UFC Stockholm den 1 juni på grund av en skada. Även om detta till syns dåliga nyheter så kan detta öppna för att en svensk fighter får chansen att göra UFC-debut. MMA-nytt höll en omröstning då läsare kunde välja vilken svensk fighter som borde få chansen att debutera i UFC, och svenske Georgion Guram Kutateladze vann och råkade tävla i just lättviktsklassen. Det är dock ännu inte klart vem som officiellt ersätter. Och med det så tackar vi för oss på MMA-svepet här på MMA-nytt. Se till att prenumerera på vår nya svenska YouTube-kanal MMA-nytt TV där vi lägger upp nästan dagliga videos. Tack igen och vi ses nästa gång.